Jesus Christ Superstar. La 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 la. Du har nästan bättre sång än jag. Vi måste gå dit och kolla så vi kan texten. Ja, det är klart. Jag ser ut lite som Ola Salo eller Jesus, eller hur? Ja, lite grann. Ja, du kunde vara Jesus. Lätt. Ola Salo, klockren. Göta Lejon. Ja, måste gå och kolla. Ja, verkligen. Det är en drömmusikal. Den håller i alla år. Precis. Hej, jag heter Åsa Holmgren och är producent för Jesus Christ Superstar på Göta Lejon i Stockholm. Och jag rekommenderar alla att skynda sig att köpa biljetter. Våren är slutsåld, halva hösten är slutsåld. Vi har släppt biljetter fram till jul och det gäller att skynda sig om man vill se den här succéföreställningen med Ola Salo i huvudrollen. Och det är ju klart att Åsa Holmgren förstås tycker om Jesus Christ Superstar. Ola Salo, han är ju som född att spela rollen som Jesus. Det är ju som att det är någonting som manifesteras genom honom när han går in i rollen som Jesus. Och han har sitt paradnummer är ju Getsemane när han sjunger till Gud. Han sjunger, okej Gud, jag dör, men vad får jag för det? Då blir publiken som tokiga. Då är Ola Salo som bäst och då är Jesus som mest påtaglig. Det är helt magiskt det numret. Vi spelar 5 föreställningar i veckan. Torsdag, fredag, dubbla föreställningar på lördag och söndag matiné.